Ja, hej och välkomna till min Minecraft Crazy Craft video. Idag har vi med oss Alheim. Ja. Okej, vi kör någon slags Crazy Craft. Amakidara. Vad var det där? Fan vad konstigt. Slash TPA en Grito. I'm clear. Jag TPar dig. Jag kommer ut på en ny låt. Det finns en groda här. Du kan ta den. Jag vill inte bli... Vad är det för slott? Vi kidnappar det där slottet. Där är det. Och jag bara, akta din tjuv där. Jag bara, da. Det finns mat. Det finns en diamond chest. Det finns diamond chest. Jag kan inte öppna dörren. Jag kan inte öppna kisten. Inte heller, jag kan inte ens ta dem mat. Trevligt, det är min. Jaha, det är en ugn. Jag vill ha dem. Vänta, kan man hugga dem? Mina saker gick bort. Man kan hugga! Man kan hugga! Vi kan hugga dem. Va? Vi kan hugga dem. Du får inte sakerna. Jo. Se och lär. Hur fick jag den här då? Jag vet molnet. Vad måste man ha för att ta sönder? Alltså jag behöver en pickaxe. Fast han har gjort alla sina kistor privata. Lite osmart. Varför osmart? Det finns ett fjäril. Kom. Jag blir en fjäril. Jag TPar dig. Du var fjäril. Det är snabbt. Jag har frågat. Okej. Igen. Okej. Har du skrivit? Alltså jag är inte sedd. Okej, var är han? Var är han? Var är han? Där. Håller du? Han är för smal. Nästan död. Kan jag flyga? Du ska... Jag kan inte... Jo. Jag är kreativ. En vacker fjäril som kan röra sig som en vinge. Vad? Jag kom ut. Inte bra. Jag sa inte bra. Lär du dig? Kickad. Alltså det är någon som håller på att kicka mig. Han tror jag är hacker. Kan du skillnaden med 9000 och 20? Jag kan inte dö bara för när jag ramlar till dig. Kommer jag bli en fjäril nu? En vacker fjäril som du? Jag ska gå till tonen. På riktigt? På riktigt? Jag frågar dig på riktigt. I believe I can fly. Den kistar. Kan jag kolla på den? Intressant. Jag kan paja den. Det är lugnt. Jag ser inte min vackra smala hand. Oh my god. Ja, här så. Vad betyder millet? Vart står Du du? hittar Mira. Jag är en Mira. Ska du Nej, på bli... riktigt, jag hittar Mira.
Men vänta, vad ska vi göra med Myra? Snälla. Nej, alltså vi kan försvinna till en ställe. Hur? Vi har det tillstället. Vart är du? Vänta, TP Alltså mig. vi har inte, alltså. Jag har TP:at dig. Jag hittar. Tryck okej. Är det där Myra? Nej, alltså. Jag är kreativ. Jag har varit i 5 sekunder. Vi måste hitta ett ställe att det kan. Vilken är det? Det finns ingen Myra. Och du är still. Jag skulle precis säga men du bara. Jag teleportar. Kan man se dem bra? Ja. Jag vet inte vilken Myra det är. Där jag satt där på ett ställe. Åh, det finns! Åh, snabbt! Okej, jag har frågat. Ja, du tittade då. Åh, jag försvann. Jag också. Intressant. Åh, vi båda i samma ställe. Vart är vi? Det var ett prom, nej. Jag är spöke. Det är en fjäril. Jag blev till en fluga. En liten. Ser du mig? Jag är en liten fluga. Ja, där. Ja, du är en eldfluga. Du får ljus var än du går typ. Ja, det är mer rumpa som Är det där du? Nej, jag vill också bli en fluga som har en lysande rumpa. Jag fick sån här av den. Jag har en lysande rumpa. Som du. Det finns jättemånga. Kolla, en rumpa. Som lyser. Coolt. Oh my god. Jag hittade det. Okej, gissa vilken som är jag. Jag ser din rumpa. Den lyser starkare än din rumpa. Vad är det där? En fjäril! Du har inte varit i fjäril. Jag vill inte vara en. Ja, där är du. Är du en ful fjäril nu? Taskigt, jag är regnbåge. Vad ska jag Vad skrattar du åt? Jag hittar fjäril. Jag hittade ett magiskt block. Tror jag. Vill du bli till fjärilen? Nej, den är så ful så den är inte värd mig. Det är bara snygga saker. Haha. Du vet att man kan hitta en träd som har diamond. Mm. Här. Ja, på den här dimensionen. Söker efter diamantträd. Söker efter diamantträd. Alltså det är inte bara diamant. Det är typ guld. Oh my god, jag tror jag har hittat den. Har du? Det är värsta big. Teleportera. Okej. Vänta, vad skulle jag skriva igen? TPA. Okej. Vänta, inte. Nu. Okej. Jaha. Är det här? Vad du? Jag är på toppen. Alltså Josh, det här är ingen... Alltså... Är det här världens största träd i hela Minecraft? Wow. Josh. Jag är kändis. Josh, vad är du? Jag är en fluga. Jag är i toppen. Jag är längst ner typ. Fast nu har jag gått. Vi Jag ser vandrar dig. överallt. Det finns inga rumpor sand. Och världen tog slut här. Ja, där jag ser det. Tog världen slut för dig här. Oh, wow. Jag visste...
Alltså jag... Ja, det kommer fler träd med emerald och det. Va? Jag tror det finns i den här. Man kan bara kolla i kartan om du är smart lilla gumma. Du är lite som en brunn. Alltså jag ser såhär, en gumma. Nej, det är en gumma som kollar på Jag oss. hittar en Bambi. Va? Det kan inte flyga, jag kan flyga. Du flyga. Jag är ingen fluga, jag är eldfluga. Säkert jag har eld. Ja, de heter så. Har du eld i din rum? Men, ja jag har det. Faktiskt de har det. Alltså sen, om de inte har den där magiska rumpan så börjar de så rumpan brinna. Aha. Vad skrattar du åt? Min är vackrare än din. Men jag har inte. Du har blad. Du har fula blad. Jag vet inte vad är det för ställe men. Vill du kolla? Ja, TP:a mig. Eller nej, du TP:a mig. Alltså, jag fattar inte. Jag ska TP:a dig. Ha? TP:a Negrito. Det är 6. Ni 2000 bäst. 2000. Alltså det laggar. Jag har frågat dig. Tryck sept. Alltså jag laggar. Som mig. Du laggar som mig. Okej, du måste flyga på en gång. Okej? Ja. Okej. Vänta. Okej. I don't know. Det var det där trädet jag visade dig. Nej, där. Men i alla fall längre då. Kolla på den här trädet. Oh my god. Vänta, vilket håll är det? Ah, sådär. Men där var jag nyss. Lilla en gubbe som liknar dig. Jag är en apa som liknar mig. Och Alaino, vi får tacka för den här videon. Maxelöma. Jag ska. Oh my god, nej. Ah! Ska vi radera video? Vill du? Eller? Vad vill du? Okej, då ses vi nästa video. Då ses vi i nästa video.